Här ser vi en röd sidendamastklänning som har använts vid två operapremiärer. Den första var i september 1960 på operan i Oslo. Men då såg inte klänningen ut riktigt så här. Nej, för vid andra tillfället så var hon gravid. Och klänningen har ju sytts om för att den ska passa över magen. Och det finns ganska många spår efter det. Till exempel så kan man se här i sidan spår efter en tidigare sömn. Kanske har bysten blivit lite större. Och om man lyfter på det här skärpet så kan man också se en tidigare sömn. Så den kanske har förlängts eller förkortats lite i livet. Man kan också se att kjolen har lagts ner, kanske för att passa över magen. Alla plagg som syddes upp på NK:s franska damskrädderi var unika och måttsydda. Så jag antar att det är lite av en utmaning när ni ska klä på de här dockorna som är standardstorlek. Vi specialanpassar ju alla dockorna. Men just den här var ju lite speciell i och med magen. Så där kan man säga att man har sytt en stor bula här som är fylld med polyestervadd. Sen täcks det över med en bomullstrikå för att inte komma vadd på föremålet och skada det. Den här klänningen tillhör Björg Ulfung som jobbade som mannekäng när hon var ung, bland annat för Christian Dior. Och hon kom in själv och lämnade in klänningen på en efterlysning som vi anordnade på NK hösten 2019 och lånade ut den här klänningen till utställningen på Nordiska museet.